Hej och välkommen till Hydroner. Ska se, jag har gjort en liten grotta här. Ska se om jag kommer upp också. Min spade är glömt att fixa ordning mina hinkar. Det ser ut som att det var två stycken. Det är bara handtaget. Jag ska göra till. Ja, som ni såg där uppe. Automatiskt. När man får mer pengar. Samtidigt som jag kommer gräva under. Skulle jag hitta skatter så kommer jag inte att spoila för er. Jag kanske har någon hink här under, tror jag. Det ser inte så ut längre. Just det. Den har jag här borta.
Nej, vad fyllde jag sådär för? Nej. Aj. Kanske borde ta dem här närmare. Slipper jag springa så långt. Nej, jag kan nog vara kvar här. För de får man inte så ofta. Jag ska fixa honom lite bättre. Ska jag göra. När jag får mig lite mer pengar. Får jag samma misstag igen? Nej. Nej, hoppar jag för långt. Och lär inte bli första gången heller. Eller sista gången menar jag. Anledningen till att jag tar dem varje gång, det är för att jag inte vill att de ska flyga iväg.
skulle bli så jobbigt att leta efter dem. De här kommer jag använda till ringar eller halsband. Och de här kommer jag sälja. Riktigt fina. Jag får bygga någon lite staket här. Så inte bara ramla ner. Anledningen att jag har de här på plattformarna. Ni bara får lägga dem öppet här. Så sjunker de ner sen när jag kommer tillbaka. Nej, vad ska jag dit göra? Mycket var det? 767. Mycket vatten är kvar i den här. Ja, den här bron gillar jag inte alls. För jag flyger alltid ut här. I full fart. Och just den här blev uppkallad utav Drej. För han flippar alltid runt med den. Det står ju under såklart. Ska se här.
Och här har vi Blitz. Sen vet jag inte var han har sin Raptor. Tror jag ska ha pengar här också. Jajamensan. Vet inte vad jag behöver för någonting egentligen. Börja med den. Nästa vecka skulle jag ha. Sjuhundratjugo kvar. Jag tar bara några stycken. Men så billiga. Mer jag behöver. Härifrån, det vet jag inte. Börja så. Nej, jag behöver ingenting. Vad har jag om där då? Cementplattor någonstans? Där var de. En till. Har jag den kvar nu? Det hoppas jag. Hoppas det. Nej, trycka på fel knapp.
också. Det var den sista. Nej. Ska se här nu då. Jag ser för att täcka rören. Sen tror jag ska flytta upp det här ett steg. Och sen lägga cementplattor här under. Var inte det jag skulle ha? Lite tjusigt. Ska se hur det här blir nu. Där så blir mitten. Ska hämta hammaren först. Så. Hamra dit dem så inte råkar lyfta upp dem.
Nu ser inte jag kan hamna fast den här. Stod inte bra där. Kan bli lite hög ut. Det är en drill, eller en... Eller, jag kommer inte ihåg namnet på den. Inte så jättebra pressure. Tryck. Jag vet inte om det gjorde någonting. Testa väl då. Jag förstår inte alls varför inte den vill. Men det snurrar inte. Testa igen då. Ja. Jag fixar det senare. Får jag göra. Fel knapp.
får runda upp här så ses vi nästa gång. Ha det.